Då ska vi ha en presentation åt Nikon Kula. Vi har från Pelle Emma Harrison, Tumbas Matilda Eriksson, Stigetta på plats 1428 från Idiota i Karlstad, Agnes Larsson, Paparanda har vi Jessica Feivan, Iko Ymil Borås, Jennifer Bulten, Idiota i Karlstad, Hugo Hansson, Iko Bäckhåll på plats i dans, Vinköping Samanda Malmöhed, Björn Björkman, Isla Wimberg, och Uppsala Victoria Engström Kinemark. Ända stycket till er, nu kör vi så det rycker. Och där gick 800 meters löparna ut på sitt sista varv. Och vid ledningen hade vi Mattias Söder för att leda. Han var tätt följt av Huddinges Ajele från Huddinge. Och 596, Norrbergs Emil Hallberg. Då ska vi köra en presentation K24 diskussion.